Idag så kör vi på en server som min gode vän André håller i. Det är en värld som han har kört på ett tag nu och vår plan är att vi ska bygga upp en stad tillsammans. Fokuset med denna scen kommer vara i stort sett att bara bygga. Och för de som undrar så har jag inte slutat med 90EQ. Jag har planer på gång för vad jag vill göra på 90EQ. Men jag hoppas att ni kommer ändå gilla detta sidoprojektet. Glöm inte även att följa André på YouTube ifall om han skulle också börja göra videos från detta projektet. Men nu kör vi igång. Du får i så fall, om vi ska fortsätta på denna stan här då, så får du i så fall bara lite kort visa runt ditt bygge. Det är inte så mycket att kolla på egentligen. Alltså då har du sett allting redan. Ja, men jag tänker ja. För videomässigt. Videomässigt? Nej. Men det är ju det vi inte skulle göra ju. Okej. Tittarna vet ju inte vad det här är för staden. Det här är en stad. Okej, det får bli sammanfattningen. Det här är en stad. Så, ja, nu kör vi. Vad tänkte du att jag skulle... Jag är hitåt, just det. Ja, ska jag vara. Ja, men in med dig. Jag är inte lika snabb som du. Liksom hela detta området här. Alltså här har du ju gott om utrymme till att hitta på saker. Okej, okay. Så du, här skulle jag kunna liksom bygga upp min bas eller vad som... Ja, om du vill. Alltså du behöver inte etablera det här. Nej, men det... Men liksom... Det känns som att det hade passat bra ändå liksom nära den tunneln. Och då kan jag snabbt gå till ditt ställe. Tyckte jag det hade varit coolt lite att ha haft huset, men att huset blir lite som en... Alltså det ser ut som en typ en tågstation fast det är ett hus liksom. Så bygger man lite som en tågbana. Ja. Liksom. Vet du vad det betyder? Vadå? Du har en idé. Kör. Gör vad fan du vill ha. Okej. Okay. Bara tog mitt område. Ja, jag stänger inte någonting här. Vill du ändra om den där jävla gången in här? Vill du skjuta in den lite också och gräva dig in längs mot berget? Gör det. Alltså det... Ja, eller blockera hela skiten så att jag inte kommer in här. Jag har en liten idé då hur jag vill bygga ihop detta. Frågan är bara om jag ska... Tanken är ju att om man ska kunna gå här så ska man ju liksom... Man ska inte komma på tågrälsen direkt utan det ska ju vara som en liten väg här. Så kanske tågbanan kanske ska vara här typ kanske och så kan hus eller kanske den... Men jag har en idé så vi ska gå in i en min singleplayer-värld. Jag testar att bygga upp en liten prototyp här. Så detta huset var det jag lyckades bygga upp på en creative server. Så nu ska vi försöka bygga upp den på den riktiga servern. Så då är det bara att samla ihop alla de här blocken då. Och... Det är ganska mycket jag kommer behöva. Som jag räknat rätt så är det alltså spruce, dark oak, stone, cobblestone, andesite, diorite, granite, calcite, white concrete, deep slate, bricks, glass, oak leaves, red wool och rails. Jag bara sätter igång. Så där, då har vi granite, lite diorite. När man tittar där, vi har andesite också. Jag ska kolla på den här grottan. Jag ska då faktiskt hoppa ner för jag kommer behöva såna här spikar. Så de tar jag nog faktiskt gärna med mig. Men inga berg än så länge som har kalsit. Alltså kolla den här väggen, hur cool den är. Här har vi även... Så det börjar lagga bara för att jag kom hit. Mangrove-träd. Är det en färdigväxt? Den var färdig. Så den tar jag med. Sen tror jag ska faktiskt bara hugga lite såna här clay. För att det ska bli lite lättare för mig och eller mud rättare sagt, mud. Men så att det ska bli lite lättare för mig att kunna göra det till clay och sen få bricks. Så när vi sätter mud här nu så kommer detta att förvandlas till clay. Då kan vi hugga sönder de här och sen sätta dit en ny mud. Så då har vi en liten minifarm för bricks eller clay. Så jag kommer nog mina lite off-cam bara för att det kommer nog vara ganska tråkigt att sitta och kolla på när jag sitter och gräver i typ flera timmar. Så vi hörs snart igen. Så där. Då har vi samlat ihop allt material som jag tror vi kommer behöva. Det tog en liten stund men vi har det mesta samlat här. Får jag bara hoppas att allt kommer räcka här nu då. Då så tänker jag att vi skjuter ut det upp i luften och så drar vi igång.
då var huset färdigbyggt. Och en grej som blev lite fel var att jag hade spelat in med timelapse, som ni såg där. Sen så hände den grejen med min dator. Min dator bara helt random startades om från ingenstans. Liksom den bara startades om. Och då var jag orolig över att min timelapse hade blivit korrupt, vilket den inte blev. Och sen startades datorn om en gång till. Och då blev jag lite sur över det. Och då glömde jag att starta igång inspelningen igen. Så jag råkade bygga lite off-cam. Lite. Så jag byggde lite som en tågbana här liksom, som att det ska vara en tågstation här liksom. Men jag tänker att jag kan visa lite inredningen, för det finns faktiskt inredning. Jag kan bygga inredning. Så vi har ett litet chillställe här man kan sitta och chilla. Här har vi ett litet rum, mitt lilla lagis nu. Lite som ett kök eller en workplace. En övervåning som inte har så mycket. Jag ska ha bokhyllor här sen. Min säng. En liten uteplats. Och sen nästa våning är en vind kan man säga. Där man har bara lagt upp massa skit helt enkelt. Så där är helt enkelt mitt hem. Det här jag ska bo liksom på servern. Och så, just det, jag byggde en trappa här upp också. Så man kan ta sig upp hit. Så ska jag bygga något fint hus eller någonting här uppe sen. Då har vi ändå kommit så här långt i alla fall. Vad gör jag nu? Vad ska jag hitta på nu? Alltså vi har inte riktigt kommit igång med liksom tools och såna grejer. Jag skulle behöva hitta liksom mending för allt det här. Vi skulle kunna gå och leta efter en villager som vi kan försöka få fram en mending trade på. Så jag tänker att vi tar med oss en båt heter det. Och sen kan vi ta med oss lite random block också så vi kan bygga upp eller bara bygga överlag liksom. Vi har saker som kan vara bra. Däremot kanske vi behöver sova. Sådär, då är det dag. André sa att han byggde den här vägen för att frakta villagers, tror jag det var. Men grejen är att han har genererat nya chunks runt om den här världen. Så ni ser att den här vägen är kapad. Eftersom att det är helt nya chunks här då. Men han sa att det inte skulle vara en... Alltså, där. Att det skulle vara en village ganska nära. Så det kan vara den här han menar. Hallå, villagers. Den här känns väldigt... Eller? Nej, här. Han har burat in folk. Se om vi kan bara få ut en. Men, får ut. Nej, inte du. Så ja. Kan vi göra så här till någon? Kom ut. Så ja. Då får vi leda han så här hela vägen till våran by helt enkelt. Det här kommer ta lång tid. Nej, han slutade följa den. Nej, han hittade en ny. Nej. Säg inte att han hittade en... Nej. Hur ska du? Va? Det är inte ditt jobb. Nej. Vad ska du? Okej, så. Se om vi kan börja se. Är det där borta ser det ut som... Ja, man skulle kunna köra han med båt här efter sen. Självklart ska det vara en ravin här också. Okej, sådär. Vad ska du? Nej, vad ska du? Vad ska du? Du har ingenstans att gå. Nej. Vad ska du ner dit och göra? Men vad ska du? Varför ska du tillbaka för? Ja, nu verkar du gå åt rätt håll i alla fall. Nu är du lite samarbetsvillig. Jag ser mitt hus. Nu får jag vad vi ska ha någonstans. Vad tycker du om ditt lilla hus här? Nej, inte detta huset. Det är mitt hus. Här. Här är ditt hus. Titta. Titta vad fint. Så. Då har du ett fint hus. Nu ska vi bara behöva hämta lite läder så vi kan göra en bokhylla. Men oj. Bara hamnar lite läder. Okej, vi hittar lite random läder som bara låg på marken helt plötsligt av någon konstig anledning. Så vi tar lite trä. Vi tar bara så, för jag har ingen aning hur man gör en sån här. Nu ska vi se hur lång tid det här kommer ta.
Och det behöver bara massor med papper. Skit, det här tänkte jag inte på. Jag tar från Andreas farm. Kollar vi så att det är för att ta en mending. Yes. Och där var det låst. Okej. Okay. Nu måste vi hålla den här vid liv. Det var ganska billigt pris också för en mending. Sen skulle jag bara behöva trada massvis med det här. Okej, okay, men då kommer jag bara sitta och trada en massa och försöka få så mycket emerald som möjligt. Och kunna och sen få massa mending så jag kan få mending på hela mitt sätt liksom. Så det kommer ta ett tag, men vi kommer tillbaka snart då. Wow, okej. Okay, jag har inte riktigt fått ihop till så jag kan ha mending på allting än. Men jag vill bara visa detta att jag uppgraderar den här villagern. Så att han säljer mer saker. Och kolla, vi fick Protection 4 också. Lite overpriced, men ändå nice att ha liksom Protection 4 också. I samma försäljare liksom. Så riktigt nice, riktigt nice. Men i alla fall, nu ska jag sitta och farma tills jag har full mending till min utrustning. Så... Okej, okay, det här tar alldeles för lång tid. Än så länge så jag bara lyckas få en mending på typ... en timme kanske, jag vet inte. Det har tagit hur lång tid som helst. Jag tror jag får nöja mig så här faktiskt, för det här kommer så här evighet. Jag får göra allting off-cam sen. Men däremot, min hjälm kan behöva mending. Så den tror jag faktiskt kommer lägga... min mending som jag har fått kommer jag lägga på min hjälm helt enkelt. Och just det, André har ju designat den här sen tidigare, så eftersom att han har haft den här världen ett tag så... Yep. Respiration... kanske, det beror på vad vi får mer. Protection 4. Alltså vi kan ju få ihop till en bok, för vi hade Protection 4 där hemma. Vi har ingen Unbreaking, så det suger lite. Aqua Affinity... vi testar och ser vad vi får. Protection... nej, jag vill helst ha Unbreaking. Unbreaking... okej! Okej, jag köper den. Nu ska vi bara... vänta, jag vill se om jag kan få något annat på bootsen, för det här är... horribelt. Protection 4, okej. Det är inte Feather Falling, men de var bättre än de vi hade innan i alla fall, så... jag antar att det får duga. Okej, då ska vi se om vi kan... få ihop det här till en bra... så den och den. Mending. Så. Så kan vi förhoppningsvis laga vår hjälm nu. Och där var hjälmen lagen. Så får jag... oh. Hallå. Så får jag som sagt laga... eller fixa mending och allt det där sen. Och någon gång så får jag ju sitta och liksom... försöka få fram... alla OP... gear liksom. Så tillbaka i mitt hem igen. Jag tror vi tar så för första avsnittet. Så tack så mycket för att ni har kollat på det här. Glöm inte att likea och prenumerera. Och skriv gärna en kommentar också. Så hörs vi nästa gång. Ha det bra och hej då.